och välkommen till tredje avsnittet av Nyfiken på. De två första var ju med Björn Persson som ni kanske har sett. Men idag kommer vi träffa Micke Nilsson. Micke Nilsson som äger och kör startbilen på Bergsåker. Han kör ju även på lite andra travbanor i omnejden här. Så att, han åker runt lite med den. Så att ni kan säkert ha sett den ute på vägarna. Hans fina startbil. Men jag är på väg dit nu. Och ja, vi får höra lite mer med Micke när vi kommer fram. Får han berätta lite om den. Men ja, vi kör avsnitt 3. Tack för att ni tittade och glöm inte att prenumerera. Startbilen mycket som du har införskaffat till Bergsåker och banorna omkring. Ja. Men jag tänkte höra, vem är du? Ja, Micke Nilsson då. Och 56 år snart, Ja. i februari. Så tiden går. Har jobbat faktiskt med det här med funktionärsyrket inom travet sedan 1988. Ja, du har hållit på ett tag. Jag har hållit på ett tag. Kört startbil sedan i slutet på 90-talet. Och ja, jobbade ju på Bergsåker som funktionär då. Och körde startbilen då på den gamla, deras bil då, i många år. Och kände väl som så att ja, skicket på den var väl inte det bästa. Vi hade väl några episoder med lite strul och såna här saker då, så att, men ja, fanns ju inte pengar för att införskaffa en ny det, och det kan man ju förstå för att det är en rätt dyr investering då att göra en startbil då. Och som för en enskild bana så är det ju väldigt mycket pengar att lägga ut bara för en startbil. Ja, så är det. Så att idén kläckte jag fram då för, ja, man kan säga 7 år sedan. Så funderar jag bara att jag har ju ett bolag, och i och med att jag jobbar ju som utbildningskonsult då. Och jag tänkte att man kanske skulle investera i en startbil då. Och ja, hyra ut mig till flera banor då. Inte bara Bergsåker, utan jag körde ju ibland, var ju till Dannero och sådär, så att till Östersund då. Så jag tänkte att ja, kanske finns intresse att om de går ihop då, banorna. Ja. Så skriver vi ett flerårskontrakt, så kan jag investera en startbil. Bara de lovar att hyra mig i tjänsterna då. Ja, precis. För att man måste ju få det att gå ihop. Och så jag presenterade idén, och det blev ett otroligt gensvar direkt. Ja. Intresse för det då. Så att, men det tog väl ungefär ett år då, sen jag kläckte idén då, innan jag fick helt enkelt kontrakt då, och att de var villiga på att köra på det hela då. Ja, just det. Och då var det ju det här med att, ja, var ska man bygga? Vem ska bygga startbil? Vad ska man ha för bil och såna här saker? Och jag hade väl lite idéer då, och fick kontakt då med en kille utanför Tierp då, i Röndala då, Staffan Westerlund då. Som en gammal bilmekaniker då, som har nischat sig just på det här med att bygga startbilar. Okay. Så att han håller nästan på heltid att bygga startbilar då. Och det är ju inte bara för Sverige då, utan han bygger ju även för andra, för Norge och Finland och just det. Övriga Europa då. Ja, det är lite funktioner i den, men det kan vi titta på sen när vi kommer. Ja, precis. Ja, men det var ju det här med bil, och jag var ju runt och provade. Jag lånade bilar, testade, och men Staffan, han hade väl sina idéer och hade ju då byggt flera startbilar och visste lite grann vad det var frågan om, så att
han rekommenderar att skaffa en Dodge mycket, då kommer du inte att vara olycklig i varje fall och sömnlös om nätterna. Nej. Och på den vägen blev det. Jag testade Dodgar, jag testade både diesel och bensinare. Men jag konstaterade ganska snabbt att en Hemi 5,7 liters Dodge Ram, det fanns inte något bättre. Nej, och då är det bensin. Då är det bensin då. Den drar lite mer, va, men jag har desto mera hästar i den och det är lite mera krut. Och jag behöver inte vara orolig att det kommer någon som ska försöka och köra förbi mig vad gäller i starten. Utan Nej, det är ingen häst som hänger på. Nej, ingen häst som hänger på. Så att och det spelar ingen roll vad det är för underlag heller på banan. Om det är skitigt och kletigt. Och den går bara som ett ånglok. Ja. Han krafsar fast sig i banan. Ja, han krafsar fast sig i banan. Så att, jag är otroligt nöjd och imponerad av bilen. Ja, perfekt. Nu ska vi ta och åka då mot Bergsåker idag. Ja, det blir så roligt att få på vägen. Ja, men vi åker väl vidare mot Bergsåker så kan vi väl ta en titt på den där. Jajamän, det kan vi göra. Special för att man ska kunna köra på vägen mellan, transportera sig mellan banorna då. Ja. Så blir det lite special då. Snabbkopplingar. Ja, det går ju ganska snabbt ändå att skruva ihop den. Så det är tack vare då Staffan här som han är en riktig hantverkare. Jag är riktigt imponerad av honom. Han har tänkt allting i det minsta detalj. Ja. Och han är mycket också för att följa upp och lyssnar på vad man har för idéer. Och har jag några funderingar eller några idéer sådär, så tänker han igenom det. Så kommer han med någon lösning då. Ja. Och råd och tips och sådär. Så att han är väldigt öppen för allting. Ja. Men sen är han är som sagt en hantverkare också. Allting han gör är väldigt, väldigt gediget gjort. Ja. Så att, och han är väldigt påhittig också. Så det är kul om man har en sån hantverkare att jobba med. Det har du gjort förut. Det här har man gjort några gånger, ja. Man måste ju göra så här då för att de här vingarna, det är lite speciella krav då när man ska vara ute på vägen då. Ja. Det får inte sticka ut för långt framåt och det får inte sticka ut för långt bakåt då. Nej. Och så får det inte bli för brett heller då. Så att, och som jag sa tidigare så den är 2,59 nu idag. Ja. Bred. Så att jag kan inte ha den bredare. Då får det bli lite special då. Så de sista 1,60 av vingspetsarna, de måste jag ta isär då. Och få ha som på ett ställ här bak då. När jag då transporterar mellan banorna. Sitter fram en bit också. Ja. Så det blir då att man så är det lite skruvning och lite hopplock och sådär. Ja. Innan tävlingarna. Men nu är man så van. Första tiden då tog det lite tid. Ja. Man var tvungen att tänka, men nu går det bara farten. Så nu kan man till och med stå och prata och jobba samtidigt. Ja, det är perfekt. Här sitter det personal, ja. Och de har det
väldigt lyxigt här bak ska jag säga. Ja. De har ju mycket här. De sitter i sköna Saab-stolar. Vi ska se, jag kommer. De sitter i sköna Saab-stolar här bak. Ja. Det är installerat då naturligtvis då all teknik och sånt där som behövs då för det hela då. Men sen så har de ju också då kommunikation. De kan ropa ut till kuskar som är bakom här bilen då och ge då instruktioner om det skulle behövas. De har också headset som de pratar sinsemellan, men även med mig också som chaufför då. Så att jag också får veta och höra vad som gäller ifall det blir omstart och sådana saker då. Men sen har vi då också så teknik då, så de trycker ju på, har ju en egen omstartsknapp här också som är direkt kopplat till startsystemet på banan då. Ja, just det. Så att ha bara banan den tekniken då, så då får de omstartsignalen direkt ut. Det kommer direkt då. Sen är det några spakar där också. Sen har de spakar här, de sköter vingarna, in och ut med vingarna, och sen har vi även en tiltfunktion. De sista 3 yttersta spåren där kan vingen, i och med att vi har ju då doserad kurva då. Och en brytpunkt på kurvan då. Där man då måste, så inte vingen sticker upp för mycket från backen då. Så ska man då kunna tilta ner den då, så att inte hästarna springer under då. Så det sköter de ju också, de här då, startpersonalen här bak. Apropå vingarna där, så såg jag det var ett monterlopp för inte så länge sedan. Så var det en häst som la huvudet på vingen. Var det någonting du kände i bilen eller? Nej, inte så mycket det man känner på. Det man kan känna ibland är om de är väldigt het och att de trycker mot. En del hästar är ju väldigt ivriga och kan ju faktiskt lägga nosen mot vingen och trycka på. Och det kan man känna i bilen. Det är så. Sen har vi ju då många hästar också så där som är väldigt het och där ibland inte, man tycker kuskarna är lite trähänt om man säger det med skämt och sidor då. Att de släpper hästarna rätt in i vingen då. Och då kan de ju komma i rätt hög fart, och det är klart, det känner man ju att det gungar och det smäller ju till in i vingarna. Och ibland så funderar man ju det, men herregud, vad händer med den där hästen? Alltså, kan de verkligen, står det rätt till va? Men en del hästar är sådär, de är helt obekymrade. De kan smälla in i vingen och det bekymrar de inte. Så att det blir då. Och det är klart att ibland så blir man ju förbaskad på det där. Det är klart att jag menar, det här är ju byggt för att hålla, visst är det ju det va? Men förr eller senare, det slits ju alla de här smällarna va? Så man tycker ju ibland att vad fasen, kan inte hålla i hästarna bättre och smyga upp dem istället för att släppa in dem i full kareta va? Så att, men är trött i armarna då, vet du? Ja, de är väl inte tillräckligt tränade då, kuskarna tydligen, vet du, så att de orkar inte hålla hästarna. Det är väl så. Men det törs man ju inte säga till dem, för då blir man ju idiotförklarad. Nej, man får ha lite skämt åt sidan. Men det här ser man ju riktigt bra. Ja. Och här kan man ju också sitta med kortärmad mitt i vintern när det är 20-30 grader kallt. Vi har ju ett 6 kilowatts värmeaggregat här också. Som med egen fläkt då, så att här kan de stänga igen och sitta och mysa i godvärmen då, och även sköta starten ändå. Så det är väl genomtänkt, och de har egen display här för klocka och nedräkning och tid och såna här saker. Det finns allting här. Vilken är det som sköter klockan då? Är det någon? Den är kopplad till banan? Den här är ju kopplad till banans utrustning då, så att den sköts ju automatiskt då. Så det är samma tidräkning som sker på banan, sker ju här på bilen också. Då gäller det att man är på plats när de räknar ner? Ja, jo då. Det gäller att se till att man är på rätt plats också. Vet du, så att man inte är på fel ställe då. Men det har inte hänt än i varje fall. Det har hänt någon gång jag har varit nära på att ställa upp på fel ställe då. Men man har vaknat till i sista sekund då, vet du. Men man är ute på banan i god tid då, så att i regel så är det ju 2-3 minuter kvar när jag står på plats då, innan man ska åka iväg då. Så att, skulle det bli något tokigt så är det väl alltid någon som är vaken och ropar till kanske, förhoppningsvis. Men som sagt, vi har inte stått på fel ställe än någon gång. Nej. Det har vi inte gjort. Kan det vara någon kusk som är på fel
fel ställe ibland? Ja, det händer ju ibland. Och det händer ju ibland också att de kommer och frågar också. Varför. Men det är ju inte så mycket på det gäller autostart och ser de ju vart bilen står. Ja. I voltstart är det ju lite mer ibland de kommer och funderar och frågar. Vad det är för distans, speciellt på 1600-sidan då, på bortre lång då. Ja. Då kan de ju fråga ibland om det är 1600 eller 2,6. Ja, det gäller ju att veta det om man ska sätta in spurten på rätt ställe. Ja, precis. Vet du. Så är det ju. Ja, men du har lite mer att göra innan bilen är klar för start. Ja då, vi har lite mer skruvning så vi får väl fortsätta då så vi är klar till provstarterna då. Ja, vi går ut och tittar. Så det här vindspagnet då på 16 meter, det är ju ingenting som man får på Hoting och fäller ut och kör med. För då är det kaffeved av staketet och vingarna. Ja. Jag har ju kört startbil på Hoting. Jag har faktiskt varit med den här startbilen också. Första året jag hade den så var jag på Hoting och körde med den. Men där är det ju bara 6 spår då. Ja. Här är det ju 8 spår då för den här. Så att där var man tvungen att ta bort de här spetsarna och en del av innersta vingen då. Får man plocka bort då. Då räcker det. Så räcker det, men man har inte mycket till godo. Man har kanske 2-3 decimeter till godo bara mot staketet. Alltså det är ju nära till publiken också. Det är nära till publiken så att man får inte vingla så mycket. Jag glömmer ju aldrig då. Jag hade ju förmånen att fick köra startbilen då. Den gamla bilen då vi var på Hoting med den då. När Järvsöfax startade en gång då, där de hade 4-5 tusen åskådare. Ja. När folk då så de hängde runt hela banan och de till och med satt på staketet och hängde ut över staketet och där fick vi ställa ut vakter då som såg till så att ingen lutade sig för långt in då, för att då vi då körde startbilen och vingarna då hade vi bara ungefär 2-3 decimeter till godo mot staketet, så att ja, det var lite otäckt. Men är det som är svårast när man kör startbil och hålla sig rätt i banan eller? Ja, det är ju det. Det är det absolut svåraste. Det är ju, och det märker man första tiden när en annan körde start i bil då, så var det var just det att ligga rätt i banan och att följa då samma position hela tiden genom svängen och in på rakan. Och det är just det där att när brytningen när man kommer in och ska in på rakan, det är där den svåra biten är. Va? Att kunna hålla rätt person. Det är väldigt lätt att glida utåt i banan. Att man glider ut kanske, om man pratar i fackspråk med travet, att man ligger ett spår för långt ut. Va? Men hellre det än att man bryter för långt in och att man hamnar ett spår inåt. För då har ju den som har spår 1, han hamnar utanför pinnarna då. Det blir ju inget bra, och då måste man inte omstarta. Men att man glider lite grann utåt, det händer ju. Va? Men det stör ju inte lika mycket, det är inte lika allvarligt. Men det är det att man ska inte korrigera heller? Absolut inte. Upptäcker man att man är lite fel, och det känner man faktiskt i ryggraden. En annan som har kört så pass många år, så det känner man direkt om det blir lite fel. Va? Så absolut inte korrigera, det är det mest idiotiska man kan göra, utan då är det bara att ligga kvar i det spår man kommer i. Det blir väl lite, om man säger som så, de rör sig ganska mycket vingarna där ute då. Ja, och det är så att de som märker det är de funktionärer som står och tittar i måldomartornet då. De har ju kameror och ser det, och är man erfaren som publik så kan man ju se det, och så startpersonal som sitter bak i. Men kuskarna, de märker aldrig om man är kanske ett halvspår ut. För de har ju full show att titta på vingen och titta på hästen och följa vingen helt enkelt. Va? Så de märker aldrig att man ligger fel. Det ska vara någon kusk då? Det ska vara någon erfaren kusk då, som har det riktigt i ryggmärgen och kör många lopp per år. Va? Som typ Uffe Olsson och de här, de känner jag. Det måste jag säga, det hör man. Jag har ju rätt god kontakt med Uffe och så, och prata om startbilen. För han var ju med när jag startade här med den här nya startbilen. Så höll vi på att testa ut lite grann med hastighet och sånt där. Och det då, att få rätt hastighetsökning i kurvan. För det är lite speciellt genom att det är banorna ser olika ut då. Och då rådfrågar jag mycket med kuskarna, och Uffe har haft väldigt god hjälp. Men han kör så pass mycket lopp, och han har ju det här ryggmärgen och känner ju när
När det går för fort eller det går för sakta och om det är något fel. Va? Så att han kommer ju väl, så fort det är någonting, det har varit någonting sådär, då kommer han ju alltid och säger ja, nu, det här var inte riktigt bra, det är någonting som är galet. Ja, och det är positivt då, om man kan ha en sån kontakt. Då. Så jag menar, det är mänskliga faktorn. Och man kan göra fel. Va? Visst, saker och ting är ju till för att göra så bra som möjligt och göra bättre. Va? Ja, precis. Så att man måste vara lyhörd och ha en god dialog. Så det är positivt. Ja, men det är skönt. Ja, är du klar eller? Ja, vi har fronten kvar. Fronten. Här har vi ju nog lite bågar nu då i fronten. Det här är ju en vanlig ljusbåge som finns att köpa då. Extra ljusbåge. Men sen har vi ju då fått komplettera den då och göra lite specialbyggnation då. Just för vingarna när vi kör på banan. Och det är för att vingarna inte ska slå in i sidan på bilen då. Och skada skärmar och sådana saker då. Så har man det här som en säkerhet då. Ja. Att vingen kan gå emot och lägga sig och vila på, helt enkelt. Lägga sig på rätt ställe. Lägga sig på rätt ställe när man kör in vingen. Så det här får man ju då skruva fast då. Men det här är ju ingenting som jag får ha fast när jag kör i trafik. Så. Nej. Är det för att det sticker ut? Det sticker ut och så sen när det skymmer. Ja, man anser att det skymmer belysning framåt och såna här saker. Då får man inte ha det. Sen får det ju absolut inte vara för trafikfarligt vad det gäller olycksrisk mot, om man säger, oskyddade trafikanter, cyklister, fotgängare och sådana saker. Så det är ganska tuffa bestämmelser. Ja, jag kan tänka. Och det är bra, det tycker jag. Jag jobbar ju med trafiksäkerhet i det vardagliga som konsult och utbildningskonsult. Så att jag har ju förståelse för det hela. Så att, det är bara att rätta sig efter reglerna, så är det ju. På dator. Så när jag väl står på startplatsen och då trycker jag på en knapp när vi ska iväg och då är det dator som styr acceleration, hastigheten och accelerationen och fram till startlinjen, och sen vid startlinjen då tar jag över, så att jag styr bara bilen. Det är det enda jag gör. Sen hastighetsregleringen, det sköter datorn. Och det har ju hänt någon gång ibland att den har klickat, om man så säger då. Och att det inte har varit riktigt rätt. Helt en rätt kurva. Det kan ha blivit lite små ryck eller sådana här saker. Och då är det ju så att hästar är ju känsliga. Vissa hästar är ju känsliga ibland. Och det är klart att ser man då att personal som sitter här bak, då, de känner ju om det blir någon sån här ryck eller sånt där. Och så ser de då att det är någon häst som blir störd av det. Ja, det är klart att då trycker man ju på start. Det ska ju vara rättvist. Så någon sån grej har väl hänt, det har det gjort. Men det är som sagt, det är teknikens. Som man får räkna med kan hända. Ja, så är det.
bilen i vägfältet. Kontur snabbast, Marvelous Money på utsidan och pressar Marvelous Money. Vart blev det här? Ja. Kändes segt när man satt bredvid. Ja. Väldigt viktigt tycker jag att man spolar av efteråt. Ja. Och det vet ju de som håller på med trav också, med sulkis och så här. Det här materialet som de har på banorna, låter man det torka och vara kvar, sitta kvar, då blir det som cement. Ja, det blir det. Jättesvårt att få bort det. Så jag är noga med att spola bilen efter varje travdag. Hålla rent och fräscht. Man vill ju att det ska hålla det här. Jag har ju planer att den här ska hålla i minst 10 år till. Alltså. Ja. Så det är klart att då vill man att det ska vara fräscht. Och det är sen roligare att hålla på med och underhålla och jobba med. Det är nästan som en bostad för en annan. Ja, men det blir det. Ja. Det blir många sena kvällar. Ja, det blir ju det. Det är ju så att när andra leder då får en annan jobba. Då. Men det är ju så. Jag har ju själv valt det här och jag trivs med det. Jag brukar säga att jag har Sveriges bästa hobby. Ja. Få åka runt på trav och ha betalt. Men det är inte alla förunnat. Men en grej där med trav och hästar och det här. Du är ju allergisk. Ja, jag är ju faktiskt det. Jag är ju allergisk på så vidare att kommer jag där det är inomhus, speciellt i ridhus, då det slår igen direkt i ögonen och börjar rinna i ögonen och jag får nästan andnöd också. För det vet jag när dottern höll på med ridning och sånt där. Jag kunde inte vara inne i ridhuset då. Inte ens där och sitta på läktaren. Det gick inte. Men när det gäller travhästar så funkar det. Jag har varit i många travstall och känner absolut inte av någonting. Och vad det beror på, jag vet inte. Jag har funderat själv på det här. Om det är mycket det att en travhäst duschas ju och hålls ju efter på ett annat sätt kanske än vad en ridhäst gör. Lite renare. Lite renare miljö, så att, om det är mycket det då som det beror på. Men det är rätt knepigt. Ja. Och det är många som har ställt sig frågan, någon som vet att jag är allergiker. Men hur klarar du det hela? Ja. Jag har en son som följer med ibland men han känner av när han är på travet, alltså på travbanan. Så det är rätt lustigt. Ja. Men allergi är ju allergi. Men vet man om det så är man ju försiktig. Man måste tänka sig för och tvätta händerna om man har tagit en häst och sådana saker. Ja, men vi säger så tackar vi för det. Du fick följa med. Mycket kul att du är samma. Ja. Bra. Tackar.